Nej, ingen partysvensk någonstans. Jag har på musik länge, väldigt undergroundigt. Jag har inte släppt något professionellt, men hållit på ganska bra tag. Och så nyligen så gick in i några kollektiv, släppte den här Konfetti. Varje gång jag tog mig upp, så var det alltid någon som ville dra mig ner. Mamma sa var lugn, det här är ingenting jämfört med vårat hem. Jag är från Kristianstad i Skåne. Och jag har bott i Oslo i 6 år. Jag kom hit 2009, sen har jag flyttat fram och tillbaka. Jag jobbade 6 månader och sen reste i 6 månader. Så att vi är väldigt länkade. Så jag känner folket från innan. Men som sagt, inte prioriterat musiken. Prioriterat mitt egna liv som är resor. Allt det där. Och sen helt plötsligt nu så tänkte jag okej. 100% gå in. Se hur det går. Och det har gått ganska fint. Grunden är att innan prioriterade jag mycket resor. Jag reste mycket innan. Jag ville inte gå in i musiken för hårt. Så tänkte jag nu att jag går in 100% på musiken och ger ett all in. Det var mer att jag tror runt i ett år och ett halvt år så har vi verkligen bara spelat in musik och gjort tracks. Och nu när jag släppte första låten så ja, kändes bara som att nu kör vi. Jag har mycket material som ska släppas. Så det blev lite sakta men säkert. Nej, ingen partysvensk någonstans. Det var inte så att jag gick och festade för pengar utan mer. Jag reste så världen. Jag reste i olika länder från Vietnam, Thailand, USA. Jag var i Etiopien, Egypten, massa länder. Det har hjälpt mycket. Inte bara själva musiken och själva med livet. Livet är väldigt stort. Så fångat upp kulturer, lärt mig mycket språk. Jag är väldigt bra på språk också, så jag kan ett par språk genom de här grejerna. Och bara lär mig kulturerna, embrace, ta in allting. Så det är väldigt skönt. Så ska jag säga, jag kan säga så här att förr så var jag mer inriktad på R&B soul, Brian McKnight style. Där jag verkligen inte choppade ner låtarna. Men nu, de här låtarna nu, åtminstone i början, så är det väldigt choppat. Det är trap soul. Så att det är själva den grejen. Men utvecklingen automatiskt har skett. Absolut, det utvecklas hela tiden. Speciellt ju mer inspiration du får utifrån. Det är väldigt viktigt. Så när du får inspiration utifrån, ta in det, lägger ner det. Så är det, ja. För den ska representera hela livet. Den ska representera lite hur det har varit. Vad jag har hört hemifrån. Väldigt viktigt. Det är vad jag menar med själva låten när jag säger att det här är ingenting som är bara hem. Det är själva grejen att vi har de här alla förutsättningarna i Sverige, Norge, Skandinavien. Så man ska inte klaga över saker och ting utan man ska försöka skapa en lösning. Som vi har det väldigt bra och kan göra det bästa av situationen. Så att det är själva den grejen. Så det representerar mycket av vad jag har gått igenom också. Varför jag valde Nora? Som sagt, jag har känt Nora väldigt länge. Inte Nora, jag har känt Ali ett bra tag i flera år. Och samma sak med Arif. Arif har också känt det bra. Så jag kommer ihåg när de öppnade upp allting med Nora Kollektiv. Så när de öppnade upp det så har de gjort sin grej. Och jag har rest klart. Inte rest klart, men jag har verkligen tänkt på musiken ordentligt. Så jag bara gick in där. Det ni kan förvänta framöver är att det kommer komma fortsatt good vibes, trap soul, fast det kommer komma lite mer med ambition. Min ambition är att berätta vart jag är på väg. Där allting bara utvecklas uppåt. Styrningen. Så jag berättar nu hur det har varit med Konfetti. Att man måste hålla huvudet högt. Att vara stark. Och sen med nästa låt så berättar jag vad jag gör. Min ambition angående allting. Så hela utvecklingen. Det kommer fortlöpande. Det kommer komma fortlöpande. Jag kan inte säga exakt vilket datum kommer komma. Men det kommer komma nu innan året till slut kommer komma en ny låt. Så det är mycket som händer nu. Och plus jag har varit mycket på turné. Mycket på turné med unga förare och Arif. De gjorde sin BBB-tour. Mm.
Absolut, absolut. Vi var på Ås, vi var i Stockholm, i Göteborg. Hela turnén typ har varit med, så det var ett jävligt nice. Och bara kommit in ordentligt fint. Men det, vi är en stor familj, vi är allihopa en stor familj. Alla är calm down och alla är samsade. Det är skönt.